Eller polis. Åh, der kom du. Hva? Vet inte. Kom. Nu går vi. Ja, nu ska vi gå till skolan. Hopp. Där kom bussen. God morgon. Det är fredag. Yay! Och det är popcorn-dag. Det är ganska skönt ute idag. Det är bara att molna upp och det är bättre och bättre väder. Jag är på väg till skolan. Mormor är här med kompis. Jag vet inte vad han gör där borta. Vad det var de gick och hämtade. Det får vi reda på sen. Det blir ganska lugnt idag. Jag är ledig idag. Jag leder helgen också för den delen, vilket kommer vara jätteskönt. Så det återstår att se vad som händer och sker. Det blir nog ganska lugnt faktiskt. Jag kan inte lyfta de här snart. Det gör du väl visst det? De har ramlat. Nej. Varför lånar du så tunga böcker för då? William. Nej. Ja, okej. Okay. Ja. Den här var Edvin. Vi ska inte filma så mycket. Vi går in på skolgården nu. Vad ska du göra då? Vad ska du upp där och göra? Och som vanligt så är vi kvar på skolgården. Det har ringt in. Jag sitter där borta. Jag sitter i sandlådan. Men idag är mormor med. Och tror mamma sitter där borta också. Här står jag och väntar. Kom där. Åk där. Är det polis? Oj då. Är du polis? Åh, där kom du. Där kom polisen. Va? Jag har väntat. Ja, pappa har väntat här. Kom då. Ja, kom då. Ja, men åk först då. Ja, åk på magen då. Bara gå. Vad gör du, Viktor? Han fastnade ett stim där. Jag går in. Ni vill sitta där. Vill du sitta där nere? Ni vill sitta där. Ni ska sitta där. Ska vi sitta där? Vi... Bara vad fan bär du då? Flagga? Ja. Smutsig där i ansiktet? Nej. Du
Du har ju snor i lilla trynet. Det ser ut som att det är verkligen en skön ställning att sova på. Hjärtat, vill du ta och vakna lite? Mm. Vad hårt jag sovit här. Ja, det är svettigt. Victor, vakna! Victor, vakna! Victor, vakna! Vakna, Victor! Victor, vakna! Victor, vakna! Vakna! Vakna, Victor! Victor, vakna! Victor, vakna! Han vägrar ju vakna! Snacka om att inte vilja vakna! Snacka om att saker och ting kommer gå lite lättare att spela in nu. Kolla att jag har inga händer. Min tripod har kommit idag. Titta, jag kan hålla i en bok här. Titta, jag kan visa. Titta, traktor. Vad står det? Vad är jag? Traktor. Jättefin ut. Titta, så här ser den ut här inne. Där ser den ut här. Oj. Vad heter Victor då? Vad heter du då? Jag ser dig. Ser du mig? Ja. Nu käkar lite mat. Och jag har varit med lite sopor och sådär. Och jag åt chili con carne. Som svärmor svepte ihop sådär. Innan de skulle åka iväg och träffa på kompisar. Nu ska jag handla lite. Min sambo tyckte att jag skulle köpa en pumpa. Inte för att göra pumpa paj eller pumpa juice eller sånt där, utan hon ville göra ett pumpa huvud. Så den är tung. Även fast den vägde 3,5 kilo gjorde den. Så den är inte så stor pumpan och den är inte liten heller, men hon ville bara ha den för att gräva ut ett pumpahuvud. Åh, kramp i armen redan. Dra i den där. Hitta hur fan där. Nu ska man ju bara lyckas få ut det här också. Utan att det ska bli helt åt fanders. Det är bra. Det var ju som på pysslet, man fick sitta liksom och skära små bitar, eller klippa små bitar eller ting bara för att det man gjorde jag inte bra. Första gången jag gjorde det. Var det bra? Ja. Du är fortfarande inte frisk lilla vän, bara för att du mår bra för stunden. Visa lite. Ja, det ska jag. Ta snö, de kanske är för klena. Mm.
inte mörkt nog. Klockan är 20:12. Det är dags att sova. Barnen har röjt på som aldrig förr, höll jag på att säga. Viktor somnade alldeles själv. Och William, han var så trött till slut så han somnade i soffan. Men annars har han försökt typ käka popcorn och titta på tv och röjt omkring och röjt lite mer. Och, ja, men nu är det dags att hoppa i säng. Dagen har varit lång och det är dags att gå så. Jag säger godnatt. Tack för att ni tittade. Hej då! Hej pappa!